Samma övning som vi gjorde igår. Men. Ner, in, falla. Sätta ner. Ner, in, sätta ner. Sitta vart jag sätter ner skridskon. Jag har den där ute. Och jag sätter ner skridskon på samma ställe. Men det är något som händer med överkroppen och höften också. När jag lyfter den här foten och drar in den, så har jag redan börjat falla till den sidan. Nu ska jag falla dit med min höft samtidigt som jag drar in. När jag drar in så börjar redan min höft falla tillbaks. Övningarna på den raksträckan och den raksträckan. Balansen, jag har min höft rak, sen upp benet och så står jag och glider i den positionen. Pass på att ni inte står så här, utan så här, balans och glida. Jag tar bara foten in och tillbaka igen. Ingen recovery end, den kommer ut. In och falla tillbaka. In och falla tillbaka. Vi kör två här till.